Jag tänkte jag skulle läsa ett stycke ur mitt herdarbrev. Och jag tänkte fundera lite grann kring vad jag menar med gudstjänst. Vi behöver hämta kraft ur Guds närhet. När gudstjänsten fungerar är det vad som händer. Vi får möta den uppståndne och vandra i ett sammanhang av gudomlighet. Vi får se en glimt av himlen. Vi får i mässan känna beröring av den oberörbara. På samma sätt som joggingrundan är nyttig fysisk träning är gudstjänsten andlig träning. En enstaka joggingrunda gör inte så stor skillnad för min kondition, men regelbundna sådana kan göra stor effekt. Samma sak är det med att delta i gudstjänster. Efter en gudstjänst märker man kanske inte att det har varit väl använd tid. Ibland är man kanske till och med lite irriterad över att jag fick inte ut något. Man behöver en regelbundenhet i sitt gudstjänstliv. Då blir det nyttig andlig träning som gör skillnad i andlig tillväxt och medvetenhet. Gudstjänsten är inte något jag bara konsumerar. Det är ett tillfälle där var och en bidrar. Därför talar vi inte om åhörare eller publik, utan om deltagare. Alla deltar oavsett om man har en plats i koret eller i långskeppet. Av dessa skäl är huvudgudstjänsten centrum av församlingens liv. Det är kring gudstjänsten allt kretsar. Den är centrum så som hjärtat är centrum i kroppen.